Ja, idag gick första sidan där Sverigefyran Jacqueline Kabay-Awad in i Stockholm Ladies. Komfortabel seger i första omgången. Berätta. Ja, det kändes bra. Går ju väldigt snabbt här. Så jag trivs bra här på banorna. Är det här ditt underlag tycker du? För det är extremt snabbt. Ja, men jag skulle nog säga att ja, det passar mig bra snabbt liksom. Du, för bara några veckor sedan så tog du din 8:e titel i TFT-titel i karriären och naturligtvis kom den i Egypten där du har tagit 6 av dina titlar. Från att du spelar väldigt mycket där i Sharm el-Sheikh, finns det något annat som gör att du lyckas så bra där? Alltså, jag gillar ju, det är ju snabba banor där också. Sen gillar jag framförallt värmen. Det är inte så kvavt där, det är bara hett. Så jag gillar att spela då. Och sen oftast så spelar man på kvällen också. Så då sover man typ hela dagen och sen spelar på kvällen. Ja, så det känns bra för mig faktiskt. Är du kvällsmänniska? Ja, men det är jag. Så idag börjar klockan 12, det var väl tidigt eller? Ja, nej, 12 känns bra faktiskt. Du kom inte för att försvara titeln förra veckan i Djursholm Ladies, varför inte? Nej, jag valde att spela 25an i Oslo istället, tyvärr. Jag ville faktiskt spela i Djursholm, men... Ja, Oslo. Jag spelade i Oslo istället. Du, det är 3 år sedan du tog din första ITF-titel och det var just på den här nivån, även om det då hette 10 000 dollar och nu 15 000 dollar. När du tog den där första, vad tänkte du då att du skulle vara i karriären 2018? Ja, alltså det är klart att jag hoppades på att etablera mig på 25 000 nivån. Det har gått lite så där, men ja, jag kämpar på. Jag får väl spela lite 10 och 15 och vinna dem och hoppas gå in på 25erna också sen. Är det någonting du tycker att du måste utveckla i spelet för att komma upp på 25-nivå? Alltså, jag tror jag behöver bli lite stabilare för att de är mycket stabilare på 25erna tycker jag. De slår inte så mycket hårdare och så, men de missar mindre och är tuffare i de lägena man ska vara tuffa. Det är i år, det har varit många klubbyten var det. Du var på Gorda Grade, kom till Mälarhöjden och nu spelar du för Smedslätten. Berätta, varför? Ja, jag bytte ju från Gorda Grade till Mälarhöjden. Jag ville testa något nytt koncept. Och sen så klickade jag bra med min tränare då, Linus Eriksson. Och då skulle han byta till Smedslätten och då valde jag att följa med liksom. Så det var inte mer dramatiskt än så. Vad tycker du var till för Linus, din tennis framförallt? Ja, han kan ju vara med mig väldigt mycket som jag tycker är viktigt nu när man ska ta nästa steg och hjälpa mig att se vad jag behöver liksom. Och sen ja, tycker jag att vi har bra konversationer om hur vi ska lägga upp mitt spel och så vidare. Du, nästa omgång här väntar Maria Petrovic, 16 år gammal. Du är första sidad, affischnamnet i tävlingen. Är det blir det en extra press på dig att möta en så pass mycket yngre spelare som ändå är väldigt bra? Ja, så det är klart det är press när man är första sida och möter en svensk spelare yngre. Så alla vill ju slå en så. Men alltså, ja, jag försöker inte tänka på det utan bara ta match för match. Liksom. Har du redan tänkt på ditt nästa år eller det har du naturligtvis gjort? Kan du berätta hur första halvan av 2019 kommer se ut för dig på ett ungefär? Ja, inte riktigt planerat, men jag hoppas på att åka till Asien i början och spela 25 då. Och sen blir det några turer också till Egypten kan jag tänka. Ja, vi får se. Nästan, vi får se. Bra, tack och lycka till resten av veckan. Tack.